Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. God morgon och välkomna till manskhusbil.se med Lasse och Vesna Bengtsson. Idag är det fredag och det är vår 11:e resedag. Och idag ska vi lämna Gunzenhausen för att ta oss neråt. Jag tvekar ett tag, det skulle bli väldigt dåligt väder när jag är södra Bayern om sagt, men just nu ser det ut att bli OK, så vi chansar på att åka ner dem till Tegensee, nära Österrike. Jag står i skuggan här nu för det är otäckt varmt idag, alltså fick riktiga problem med andas, nästan jobbigt. Så jag står i skuggan och dricker mycket vatten och försöker andas normalt, men det är väldigt varmt, jag har problem med det. Blodtrycket och hjärtat, så där är det jättevarmt. Men nu drar vi snart iväg som sagt, vi lämnar flickorna. Kersti och jag och namn, ja, och min minne. Kersti och, ja, helt otroligt alltså. Men så är det. Jag har inget närminne alls, men så är det. Häng med oss på den här turen. Blev eventuellt någon stopp på vägen, så tänkte jag. Vi sitter på autobahn utanför München. Nordväst om München. Och kör av i Silsemoos. Varför gör vi det? Jo, vi ska besöka ett av Europas största husbilsåterförsäljare. De har väl varit 25 marker och tusentals bilar hemma och dessutom en väldigt, väldigt stor butik. En av de absolut största i Europa. Så det ska vi kolla tillsammans. Då är vi framme vid parkeringen i alla fall och det är mega stort redan nu. Freistadt Megastore. Men vi parkerade i alla fall. Ska gå in och undersöka butiken. Det var en hisklig massa marken. Men Audi, det skippar vi. Vi gick in och bilar vi alldeles ett igen alldeles stället. Ja, var ska man börja? Där märkte vi då kläver tydligen. Säng där uppe under taket. Vi har löst på 63 000. Så jävla mycket. Det var väldigt bra pris för oss. 45 lång. Wow. Vi kan ha plåtisar. Har vi bara känt en pussel. 599 lång. Trevlig liten plåtis. Sort kök här. Och så vanligt då, lite kyskruppen. Just det, sort. Jag vill se det på Darramarket. Glyck och glöck. Den här sandlinjen tar vi hemma också. Det lever också hemma. Vad är det här för en då? En Concorde. Och en liten Morello för 3 miljoner. 79 495 från Pössel 540. Och den är 45 lång bara. Perfekt för den lilla familjen och den ensamme. Ja, här var det rejäl kvalitet. Riktigt trevlig. Ja, är man själv så är det perfekt. Gullig liten toalett här också. Väldigt gulligt. Med dusch. Man vänder bort. Bra kök här också. Kombinerad vask och brännare. Och kylskåpet. Det är för den ensamma. Det är en riktigt fin bil. Vad häftig färg, va? Summit Shine 540. 605 kilo har du råd att stå på in i den. Nej, vi går vidare va? Och här ute står deras nya bilar. Vi ser Detlefs, Sunlight, Pössel,
Concorde, en hel drös. Här finns bilar. Oj, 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 oj. Det är nästan för mycket. Wow. Och där borta begagnade Gibraltar. Ärligt talat, det blir för mycket. Det är hundratals och åter hundratals och hundratals bilar. Vi går in och kollar butiken istället. Då går vi in och kikar. Det är ute efter, det är faktiskt en matta till instegstrappan. Och en ny dörrmatta innanför. Det är det som är prio. Så jag är nyfiken på allting egentligen. Det är en dörr ligger inte med den jävla stor butik. Ah, förvarigar av alla resorter. Missa inte nästa film. Gratis att prenumerera. Passa på. Intressant. I alla fall. Tror jag. Men varför är de alltid så tradiga? Grått och svart. Badrumsmattan är trevliga här, men det måste jag ändå skära till i så fall. Första köpet, det blev en hammattan. Den går 8,95. Så den här lägger på insteget. Det behöver vi verkligen. Så blev det äntligen en ny urmatta. Inte grå, inte svart. Blå i alla fall gick att hitta. Så den tar vi. Två mattor inköpta redan. Och vi vandrar vidare. Ytterligare en variant, clean step. Men det var en trappa. Och de här häftiga. Airlift. Som man lägger under däcket och sen pumpar upp med pump till rätt höjd. Men 2,8 för den. Nej, lite väl mycket pengar. Vi vandrar vidare till hållet. Dunkar och tankar på olika sorter. Allting med slangar och tillbaka kring det. Och lite fritidskläder också på det hela. Vi går här mellan, det är en ganska snygg skjorta faktiskt. Helt okej. Den här gillar jag. 9,95. Perfekt som salladskål också. Tar ingen plats. Vift i regeringen säger jag. Om det godkänns. En sån här tar vi också med him som man har i gråvattentanken. Den luktar som sagt illa idag. Så den ska vi använda. Det tar vi 295. Och så hittar även vingöringsmedel för husbilen från 995. Så vi också huger. Den här ringar. Och så mattor på det. Så vi är rätt nöjda. Glas på en magnetskiva. Snyggt, häftigt, men dyrt. Har magneter till allting. Klistrar fast och de grejerna står kvar. Torkar lite grann på möbler då. Det har vi, så kan vi dumt kolla på det. Finns en hel del att välja på i alla fall. Och stolar har vi också. Västra tänkt till att till salladskålen givetvis ett lock också. 5 euro antagligen. Och det jag också behöver är en grillspade. Inte av plast, för den smälter på grillen. Det bör man andra vara metall. Och då får du nog hitta någonting. Eller trä funkar ju också givetvis. Ser du metall så häller det. Lättare med rengöring. En massa tillbehör till Omnium. Och det är någonting jag absolut inte behöver. Den kommer jag aldrig mer använda. Inte min grej alls. Sen ska jag skänka bort till våra kompisar. Har vi tänkt. Nej, nu lämnar jag butiken. Efter shopping så blir lite matar på deras imbiss. Varsin currywurst. En kall öl och en kall äpplerika. En av röd och den andra vit. Så jag skyddar den egentligen med färgen. Det ser rått och det ser svajs.
Det står utanför München. Folk kör som tuska idag faktiskt. Byter filer här i vilt. Det var en bil som har tappat en husvagn här borta och skapat den här kön. Det är ingen olycka än, men det var en tidsfråga. Fred Espida utanför München. Då närmar vi oss målet. Tegans är om 10 minuter och kvart. Och alparna syns i bakgrunden här. Vi ska först stanna till och hoppa lite grann på vägen också. Väldigt vackert. Den byn vi hoppar precis i. Det känns väldigt mycket Bayern. Kan ju bryta på ett eget Bayern. Alperna precis framför oss. Man ska se det höger. Har vi tegeln att se. Münchenbornas lyxparadis. Det är stopp för tåget också på allt. Så, luftkonferen är äntligen igång igen. Det är 32 grader på utan. Det går ganska vackert här. Och här avslutar vi dagens film. Men jag fortsätter i nästa film med att visa upp campingen. Kommer snart fram dit nämligen, och det är lite speciell camping. Det är typ Ford Towers. Just det. Så häng på. Kommer snart ny film. Hej hej.